Ja, jag heter Kristoffer Nording, jobbar som frontend-utvecklare på Avanza. Jag tänker berätta om vad vi de senaste åren har uppnått gällande framsidan, vart vi vill i framtiden och varför Angular och Adobe CQ känns som rätt väg att gå. Det var så att 2011 påbörjade ett väldigt stort migreringsprojekt på Avanza. Vi skulle migrera vår dåvarande sajt som under många år hade varit ansiktet utåt till våra användare. Det var en sajt där teknikerna inte var de modernaste. Som frontendare så var det gammal klassisk tabelldesign som gällde. Där pixelbilder ibland användes för att justera till innehåll. HTML-koden, den skrev vi i Java-klasser. Om någon på pensionsbolaget ville ändra en text eller en bild så var den tvungen att kontakta oss utvecklare. Det var helt enkelt inte speciellt modernt och långt ifrån där vi ville vara. Så då när vi skulle bygga en helt ny plattform passade vi på att ta in ett nytt content management-system som heter Adobe CQ, även kallat Adobe Experience Manager. Varför valde vi då just Adobe CQ av alla CMS där ute? För det första, det är Java-baserat. Passar väldigt bra med resterande del av vår backend-plattform. Det hade mycket av den funktionalitet som vi efterfrågade och som vi saknade på vår gamla sajt. En redaktör kan enkelt via en visuell editor ändra både texter, lägga till bilder eller för den delen lägga till eller ta bort sidor direkt i produktion utan att vi som utvecklare behöver vara inblandade. Det är ett väldigt tekniskt CMS. Det är inget vi införde över en natt. Det tog sin tid. Så i slutet av 2011 släppte vi en första betaversion av vår sajt. Det var starten på en väldigt lång och tekniskt utmanande resa. Åren gick. Det blev 2012, 2013. Mycket hände sen på sajten. Det var mycket bättre tekniska lösningar. Vi kunde erbjuda helt ny funktionalitet till våra användare. Vi kunde erbjuda pushade realtidskurser, interaktiva grafer och en börsskärm som var anpassningsbar på ett helt annat sätt än tidigare. Sen var det ju så att i oktober 2013, då skulle vi stänga ner den gamla sajten. Och vi hade då en plattform där mycket var bra. Vi kände liksom att okej, vi har kommit väldigt långt. Vi hade ett helt nytt CMS som erbjöd nya möjligheter, en uppfräschad design, en helt omskriven frontend-kod för plattformen. Vi hade självklart HTML5 och CSS3. Och man kan säga att skillnaden på den här nya sajten och den gamla, det var som natt och dag. Men sen är det ju så att bara för att vi har lyckats göra det här så vill vi inte stanna. Vi vill ju testa gränserna ytterligare. Och vi har lärt oss otroligt mycket på den här resan från när vi startade. Vi gjorde inte allting rätt första gången. Vi vill ta vara på det och göra sakerna ännu bättre. Så ett första steg i det här, i slutet på 2013, bytte vi ut hela dependency management-ramverket som vi hade i JavaScripten från ett som heter Steel till det nuvarande som heter Require. Det här gjorde vi för att vi ville kunna skala vår kodbas på ett helt annat sätt än tidigare. Det gav oss enorma prestandaförbättringar och vi fick en möjlighet att ladda in små delar i taget istället för att ladda in allting på första silladdningen. Så om det här nu var första steget, vad vill vi då i framtiden? Jo, det är så att en sak som vi vet, för att kunna uppnå det våra användare efterfrågar, så behöver vi också uppdatera oss på den tekniska biten och hänga med där. Som utvecklare kommer du inte längre att bygga sidor. Med det här CMS:et har vi möjligheten att istället bygga isolerade webbkomponenter
som kan leva i olika former och olika sammanhang. Det här sättet att tänka sig också ett annat krav på oss utvecklare. Vi kan inte göra samma antaganden som tidigare. Vi vet inte att den här kommer alltid leva tillsammans med de här komponenterna eller bara på den här sidan. För att lyckas med det här då, så kommer vi använda oss av lite olika tekniker. För JavaScripten kör vi Angular. Och det har vi valt för att det passar väldigt bra hur vi vill isolera, strukturera och bygga upp våra komponenter. Men det fungerar även väldigt bra med vart vi vill när det gäller testning och testbarhet. Require kommer vi också använda. Det gillar vi. Och det kommer vi använda på samma sätt som vi gör idag, fast ta det ytterligare ett steg och bryta ner vår kodbas ytterligare. Och se till så att vi bara laddar in de tekniska delar som behövs när de behövs och inte i onödan. Prestanda är som sagt väldigt viktigt för oss även på framsidan. Men om vi ska lyckas nu isolera alla våra komponenter. Det brukar jag ofta få frågan som frontendare, hur gör vi med stylingen? För det är oftast något som kan bli ett stort problem. Vi kommer i ett första steg och använder oss av ramverket SAS. Där vi ser till att i byggsteget av vår CSS så ser vi till att isolera dem i bakgrunden. Så du som utvecklare kommer inte tänka på det här. Vi kommer bara se till så att det blir rätt. Jag nämnde tidigare också att Angular passar oss väldigt bra när det gäller testbarhet och vart vi vill när det gäller testning. Och testning i framtiden hos oss, det ska vara en självklarhet. Även på frontend-sidan. Idag gör vi väldigt mycket manuell testning, framförallt när det gäller cross-browser-testning. Vi ska testa att saker fungerar i senaste Internet Explorer. Vi ska se att det funkar i Internet Explorer 9, Firefox, Chrome. Ja. Det finns en uppsjö av browsers och plattformar. Det här är väldigt tidskrävande. Så det här är något vi vill komma bort ifrån såklart. Inte själva testningen då. Det vill vi fortfarande göra. Men vi kommer att använda en virtualiseringstjänst för det här. Den kallas BrowserStack. Och den ger oss en möjlighet att på enkla sätt testa i flera browsers samtidigt på virtuella maskiner. Där vi även har möjlighet att testa på iPhone, på Android-plattor med väldigt enkla automatiseringsverktyg. Då kan vi istället för att göra manuella tester som går att automatisera fokusera på att bygga en bättre plattform med ny funktionalitet och framförallt bättre användbarhet och prestanda. Vi kommer helt enkelt kunna hålla ett mycket högre utvecklingstempo. Något som både vi och våra användare kommer uppleva. Och med det vill jag tacka för mig. Tack så mycket, Kristoffer. Ja, några frågor till Kristoffer? Där har vi en, ja. Frågan är om vi laddar styles med require? Jajamän, det gör vi. Det var ett bra svar. Har vi fler frågor? Här har vi en, ja. Övergången från den gamla till den nya plattformen. Ja. Hur gjorde vi övergången från gamla till nya plattformen? Ja, du tänker betasajten och sådär. Vi hade dem parallellt båda två. Så vi hade båda sajterna igång under ungefär 2 års tid. Så det var så det funkar. Och att ha båda sajterna igång parallellt, det hade andra fördelar. Och det kommer vi prata mer om en stund. Jag tänkte jag skulle ställa en fråga också som har kommit in via mail i förväg. Hur tänker vi kring webbläsarstödet, Kristoffer? Vad kommer vi stödja för webbläsare? Idag stödjer vi i Internet Explorer-familjen IE8 uppåt. Sen kör vi senaste Chrome, Firefox, eftersom de uppdaterar sig själv. Även Safari på Mac och även de mobila stockbrowsers. Vi kommer från och med 1 januari 2015 att släppa supporten för IE8. Och det är för att vi vill satsa på ny funktionalitet
och kunna liksom bygga de här coola featurena vi vill bygga. All right. Tack så mycket, Kristoffer.